Hej och välkomna till Folkbildningsrådets seminarium om folkbildningens betydelse och förutsättningar. Jag heter Anna-Karin Bylund och är biträdande generalsekreterare på Folkbildningsrådet. Jag ska alldeles strax lämna över till vår moderator, men innan dess så har vi lagt upp en liten bild här som jag skulle vilja säga några ord om. Folkbildningsrådet har tillsammans med Novus just startat en cirkeldeltagarpanel med 10 000 deltagare. Så ställde vi de första frågorna till den här panelen och fick väldigt intressanta resultat. Det som var mest intressant var att det var väldigt många som svarade. Och det var ju roligt. Och de här orden som är då aggregerade här, så är vilka tre ord beskriver bäst din erfarenhet av den senaste studiecirkeln du deltog i. Då handlar det väldigt mycket om gemenskap. Det handlar väldigt mycket om kunskap. Det handlar väldigt mycket om nya, står det. Och det handlar om att man får möta nya människor och att man har haft roligt. Vi kan konstatera att 9 av 10 cirkeldeltagare är nöjda med sin studiecirkel. Man säger att de har fått nya kunskaper. 20% som de har ett stor nytta för sitt arbete. Ungefär 30% för verksamhet i föreningar som de är aktiva i. Och över 60% mera för liksom det privata och stärka sig själv som person. 8 av 10 cirkeldeltagare säger att de har träffat en ny person i studiecirkeln. 4 av 10 tycker att de har blivit bättre lyssnare. Och så lika många tycker att de har ändrat sina värderingar. Så helt klart så påverkar studieförbundens verksamhet och studiecirkel människor i en väldigt positiv riktning. Och vi kommer att fortsätta det samarbetet och ställa frågor till den här panelen ett antal gånger per år under en period här. Och kommer naturligtvis att informera om det på vår webb och så. Så det kan ni följa om ni är intresserade. Men nu ska vi gå över och prata om folkbildning i förorten. Varmt välkomna, och jag lämnar över till vår moderator Nisha Besara. Tack så mycket Anna-Karin. Tack så mycket Folkbildningsrådet. Välkomna publiken och välkomna de som tittar på Facebook. Vi direkt sänder det här på facebook.com/folkbildning. Ni kommer också kunna se det i efterhand på Folkbildningsrådets YouTube-sida. Och då kommer det också att vara textat. Folkbildning ska ge bildning, kunskap och handlingskraft i hela samhället, inte minst i de bostadsområden i landet som tillhör de mest marginaliserade. Men hur funkar det i verkligheten? Det ska vi prata om. Vi ska få en liten dragning först och därefter en panel. Och jag vill gärna att ni i publiken är med i det samtalet. Så vifta om ni har en fråga eller ett inlägg, så släpper jag in er där det funkar bäst. Men nu ska vi få lyssna till dig. Välkommen Nazem Tahavilzadeh. Du är forskare på Kungliga Tekniska högskolan och du ska berätta en del lärorikt för oss om din forskning. Varsågod. Tack så mycket. Tack alla ni som är här och ni som lyssnar på nätet. Det känns som en ära att få dra den här inledningen och att få genomföra den här studien för Folkbildningsrådet, som vi kallar Folkbildning i marginaliserade stadsdelar. Jag ska göra mitt bästa för att ge en bra intro till den diskussion som ska komma med en eminent panel. Folkbildning i förorten, eller som vi säger, marginaliserade stadsdelar. Varför är det viktigt att tala om det? Jo, det är ju inte brist på en samhällsdebatt som just berör frågan om förorten eller segregation. Och förorten och segregation är två ord som oftast brukar nämnas i samma andetag. Så lite hur vi tänker med utgångspunkterna för den här studien är ju att undkomma just dilemmat att frågan om segregation likställs med frågan om förortens existens. Även om vi har städer där olika etniska grupper, olika grupper som är födda i olika delar av världen, tenderar att leva med varandra, så är inte det för mig i varje fall segregationsproblemet. Och för mig är heller inte förortens existens eller liksom rumsliga struktur segregationsproblemet. Problemet som vi har i våra städer, som man kan prata om i termer av segregation, för mig är att vi har ett ojämlikhetsproblem i samhället. Vilket innebär att människor lever i olika bostadsområden under skilda
levnadsvillkor i relationer där det är en grupp som förtrycks av samhällsstrukturer och marginaliseras på olika sätt. Och det är väldigt viktigt att påpeka att det inte är bostadsområdena i sig som orsakar det här förtrycket. Förtrycket ligger i hur samhället är organiserat, i hur klassamhället är organiserat och hur rasismen idag och andra maktstrukturer påverkar människors levnadsvillkor. Hur? Jo, väldigt enkelt så fördelas resurser ojämlikt till olika grupper och platser. Sociologen Göran Tärborn delar upp ojämlikheten i samhället i tre olika kategorier. Resursojämlikhet, vital ojämlikhet och existentiell ojämlikhet. Och det är väldigt användbara kategorier man kan tänka vidare kring. Resursojämlikhet handlar helt enkelt om hur makt och tillgång till olika typer av resurser fördelas ojämlikt till olika grupper i samhället. Och vital ojämlikhet handlar om våra kroppar. Hur vi mår, hur vissa lever längre, hur vissa har en bättre hälsa på grund av de resurser och de levnadsvillkor som individerna lever i och vice versa. Och existentiell jämlikhet är just det svårfångande som Tärborn lyckas peka på. Hur vi uppfattas olika, vilken status och vilket anseende vi har i samhället. Där förortens befolkning just i den offentliga mobbning som pågår i samhället idag utmålas som problemet i samhället. Och det påverkar självklart människors sätt att tänka om sig själva. Där det här bristande anseendet man har i samhället internaliseras och leder till en förvrängd inre värdighet. Ett bristande självförtroende och självkänsla om sig själva. Och det är den aspekten som min forskning handlar väldigt mycket om, att förstå hur agerar och organiserar människor sina aktiviteter för att bryta sig loss från den här typen av maktstrukturer. Och i min forskning tittar jag primärt på statens policy och på statens institutioner, där det över tid har växt fram ett särskilt politikområde som just handlar om att förbättra levnadsvillkoren i förorterna i namn av antisegregationspolitik. Jag kallar den här politiken för förortspolitik, och den utgörs av olika projekt som under 40 år näst tillsammans utgör någon form av permanent verksamhet nu för tiden. De kallas olika: nationell satsning, blomman, pengarna, storstadssatsningen och så vidare och så vidare. Det är statliga projekt, men det kan också vara kommunala projekt. Finansieringen kommer från olika platser. Och det här politikområdet idag så har det liksom utkristalliserats till en egen myndighet, kan man säga, som heter Delmos. Vi ska höra om det arbetet senare i panelen. Delegation mot segregation. Men strukturen för politiken är konstant. Den är selektiv. Den är områdesavgränsad, den är ad hoc, alltså tillfällig, tidsbegränsad. Och policy och medlen för att uppnå målen är särkopplade. Alltså de har ingen koppling med varandra, vilket gör politiken ineffektiv i relation till sina egna mål. Vad menar jag med när jag säger att politiken är selektiv? Jo, segregationen anses, om man tittar på politik, de här projekten, så är segregationen en fråga som berör olika stadsdelar i olika tider. För i början var det 12, sen blev det 24, sen är det 35. Och beroende på olika policyprogram så handlar det om olika stadsdelar. Det är väldigt svårfångat att förstå vilka stadsdelar berör egentligen segregationen. Men det är helt klart att när man ska lösa problem som rör segregationen så fokuserar man på bostadsområdena. Så liksom orsakerna identifieras på lokal nivå. Det är där projekten är verksamma. De är områdesavgränsade. De är ad hoc, de är tillfälliga, det är tidsbegränsade projekt. Vilket gör organisationerna också tillfälliga. Det kan vara samma personer som kanske arbetar över 15-20 år. Men det kommer och går i olika organisationskonstellationer. De här projekten har utvärderats väldigt mycket och utvärderingarna säger i stort sett att de inte lyckas uppnå de mål som ställs upp.
Varför det? Jo, för att de medel som projekten har tillbuds rimmar inte med de målen man har ställt upp. Man kan inte bryta segregationen med hjälp av olika sociala interventioner eller fysiska interventioner på lokal nivå. Det är ett större problem, säger ungefär forskningen. Och då skulle jag på basis av egen forskning vilja dra det lite längre. Det är inte bara så att det här politikområdet är ineffektivt. Det kan också till och med vara kontraproduktivt. Den kan förvärra de problem som den avser att lösa. På vilket sätt? Och här kommer civilsamhället in som en intressant dimension. För en del som jag inte har med i texten här, som präglar de här projekten, är att de är samverkansorienterade. Läser man policymålen så handlar det nästan alltid om en deltagande orienterat arbetssätt där man försöker inkludera föreningsliv eller människor i andra konstellationer i olika typer av samverkan och partnerskap för att tillsammans lösa problemen. Och vad det gör, menar jag, är att det förvränger civilsamhällets demokratiserande potential. Varför det? Jo, för att tittar man på bostadsområden som man tänker är förorter eller som vi kallar marginaliserade stadsdelar, så har civilsamhället där växt upp i någon form av symbios med de här projekten. För de här projektens olika sociala satsningar har lett till att man fördelar medel som på olika sätt binder upp föreningsverksamheterna i väldigt nära samverkan med olika typer av offentliga aktörer. Och när det hettar till, när man inte är överens om hur verksamheten går till eller om det uppstår andra problem lokalt, så blir det väldigt svårt att bita den hand som föder dig. Föreningarna blir beroende av den här resursfördelningssystemet och de här samverkansformerna, vilket gör dem mindre benägna att gå i konflikt eller bli kritiska på olika sätt. När det hettar till eller när man liksom har besvär i relation till det offentliga. Och under 00-talet så börjar allt fler föreningar ha allt fler besvär med det offentliga för att samhällets resursfördelning blir mer åtstramad och mer ojämlikt. Och i olika fallstudier i min forskning har jag tittat på vad händer då när en grupp ungdomar i Husby eller i Alby börjar ifrågasätta det här sättet att föra politik. Jo, det blir kaos, säger vi. Men där menar vi helt enkelt att de här samverkansformerna är inte rustade för konflikt överhuvudtaget. De brakar samman på olika sätt och föreningar som inte gör någonting annat än att höja sin kritiska röst i konflikt mot offentligt fattade beslut demoniseras, deras verksamhet saboteras och de exkluderas på olika sätt från politiken som samtidigt lovar inflytande och dialog. Högst paradoxalt och mycket problematiskt. Hur kan vi ta oss ur det här? Jag tror ändå på civilsamhället, men framförallt ett oberoende civilsamhälle som kan verka för att mobilisera befolkningen i syfte att skapa någon form av kollektiv empowerment. Och med det menar jag varje individs och grupps aktiva deltagande och inflytande i politiska processer på ett sätt som bäddar för demokratisering, en positiv social förändring. Det kräver ett dynamiskt, ett oberoende och ett kritiskt civilsamhälle. Och frågan är, vad har folkbildningen för roll i allt detta? Är folkbildningens närvaro i de här stadsdelarna en kraft som möjliggör kollektiv empowerment eller inte? Eller vad händer överhuvudtaget? Civilsamhällesforskare pekar ju på att civilsamhällets organisationer generellt, inte bara i marginaliserade stadsdelar, utan generellt går mot att allt mer bli en servicekompletterande funktion till offentlig sektor när det offentliga blir sämre på att tillhandahålla service och välfärd. Vad händer med civilsamhällets röstfunktion? Att vara den här idékraften som bäddar för mobilisering, påverkan och liksom politisk förändring. Kan folkbildningen bidra till att stärka civilsamhällets funktion, alltså röstfunktion, att verka för jämlik politik eller i alla fall som en motvikt till ojämlikhetens politik? Vi kommer nog inte kunna svara på allt detta i den här studien, men den är jättespännande i sitt upplägg, tycker jag. Vi ska helt enkelt försöka ta reda på
hur och i vilken omfattning och i vilka former som befolkningen i marginaliserade stadsdelar deltar i folkbildningen. Det är ett problem att definiera marginaliserade stadsdelar och dess befolkning. Så vi utgår väldigt pragmatiskt utifrån polismyndighetens rapport om att det finns 61 så kallade utsatta områden i Sverige. Och regeringens delegation identifierade 30-tal. Folkpartiet för ett decennium sedan ungefär identifierade 172 stadsdelar. Så vilka stadsdelar som är marginaliserade beror helt enkelt på vem du frågar. Vi nöjer oss med polisens 61 utsatta områden som ett exempel, som ett mått på en exkluderad befolkning som då lever i de här stadsdelarna. Och det är cirka 400 000 invånare i framförallt medelstora och större svenska städer. Vi ställer två frågor och har lite olika metoder överlag. Generellt två frågor ska jag säga. Hur mycket deltar den här befolkningen jämfört med övriga deltagare i folkbildningen? Det har vi statistiskt material på, hoppas vi i alla fall. Vi har gjort beställningar till SCB. Sen ska vi köra kausala analyser, alltså försöka förklara deltagande eller icke-deltagande i folkbildningens olika aktiviteter. Och det är då både studieförbund och folkhögskolor. Sen ska vi också fråga oss vilka förutsättningar som folkbildningen har för arbete i marginaliserade stadsdelar genom intervjuer och genom fallstudier. Och då ska vi titta närmare på tre stadsdelar och se hur folkbildningen är närvarande och hur de på olika sätt arbetar med det lokala civilsamhället i led med statens olika målsättningar. När man läser statens målsättningar så tolkar jag in i demokrati och påverkansmålet väldigt mycket det som jag definierar som kollektiv empowerment. Förverkligas detta? Vad finns det för brister? Vad finns det för möjligheter? Kan vi hitta framgångsexempel? Det ska bli jättespännande att titta på. Vi ska göra det här under hösten. Jag kan redan nu ge lite smakprov på vad statistiken visar. Och jag tycker det är ganska intressant att när man tittar på deltagande i folkbildning generellt, som ni ser i stapeln längst till höger, så varierar det inte jättemycket mellan de som bor i marginaliserade stadsdelar och övriga deltagare. Det är bara någon procent ungefär det skiljer på sig. Då kan man ju självklart fråga sig vilka typer av aktiviteter och arrangemang deltar man i. Vilka typer av kurser deltar de här grupperna i och om det finns variation där. Sen kan vi också se i staplarna som är då uppdelade på olika åldersgrupper att det finns en åldersvariation. Yngre grupper i marginaliserade stadsdelar från 16 år till 24 deltar generellt mer i folkbildningen än övriga deltagare, medan äldre som är 65 plus deltar mindre i folkbildningen. Och det är väldigt intressant att se vad det närmare kan bero på. Kvinnor generellt deltar mer i folkbildningen jämfört med män, och så är det också i marginaliserade stadsdelar. Men i marginaliserade stadsdelar är det högre andel män än riket generellt som deltar i folkbildning. Och det ska också bli intressant att se vad det kan bero på. Olika bildningsförbund, vi har ännu inte närmare statistik om folkhögskolan, men det kommer. Men olika bildningsförbund är närvarande då helt klart i olika grader i de här stadsdelarna. Där ABF, Nykterhetsrörelsens bildningsförbund och Ibn Rushd, tycker vi, sticker ut ganska mycket i marginaliserade stadsdelar. Det ska också bli intressant hur vi kan förklara det och vad som händer på golvet. Jag har tyvärr inte mer än så att visa i resultat, men jag ser fram emot en intressant diskussion och få föra dialog med er om rapporten i framtiden. Tack för mig.
Tack så mycket, Nazem. Och välkomna panelen. Monica Widmarn Lundmark, ordförande för studieförbunden. Gunilla Karlsson, riksdagsledamot för Socialdemokraterna. Inger Asching, direktör på Delegationen mot segregation. Delmos tror jag att förkortningen är. Och Gonzalo Reyes, nationellt ansvarig för hiphopkultur och unity på studieförbundet Vuxenskolan. Välkomna ska ni vara. Ja, jag tänker att vi börjar med en runda bara där ni får reflektera kring det som ni har hört. Vi börjar med dig, Gonzalo. Ja, ja, men det är ju jätteintressant. Jag är ju med i den här, i den här studien som Nazem presenterar i form av representerar folkbildningen. Och jag tycker ju civilsamhället spelar ju en stor roll och en viktig roll. Kan du berätta om det här projektet som du är ansvarig för, Unity? Ja, det är ett projekt som inte finns kvar tyvärr idag på samma form. Men det var ett projekt som vi startade i studieförbundet Vuxenskolan därför att vi såg att det var väldigt svårt att nå deltagare på de här ställena, de här platserna då. Och då kände vi att vi måste göra någonting och då började vi rikta oss till de här förorterna och kände att vi måste hitta vilket verktyg kan vi använda för att nå de här människorna, och då använde vi oss av hiphopkulturen. Mm. Vad var det för bakomliggande resonemang? Alltså varför var det viktigt att nå personer i vissa stadsdelar? Ja, men det är ju en, liksom en rättighet, känner jag. Jag går ju bara tillbaka till mig själv. När jag började jobba med folkbildning för 15 år sedan. Innan det visste inte jag vad folkbildning var. För jag växte upp i en förort själv. Och då kände jag liksom själv att när jag började jobba med folkbildning så... Varför har folkbildningen missat mig? Jag måste ju kunna göra någonting. Och så fick jag ett jobb och då kände jag att jag vill förändra det. Och på den vägen är det, därför att jag kände att det finns jättemycket människor där ute som inte känner till detta. Mm. Så att på den vägen var det i korta drag, för det går att berätta mycket mer om det. Men mm. Vi kanske får återkomma till det. Ja. Monica, vad tänker du som företrädare för studieförbunden? Det första som slår mig så tänker jag, vem sätter agendan? Vem sätter agendan för vad som händer när vi tittar på de här staplarna på närvaro och hur mycket vi finns i de orter som vi då kallar marginaliserade eller vad vi nu använder för beteckning. Men vem sätter agendan, och att det är så viktigt att vårt arbete inte blir att vi kommer ut och talar om och beskriver det här ska ni göra och så här ska det vara, utan att det verkligen är det deltagarstyrda. Vad är det som behövs här? Och att vi förser med verktygen, men att formulera behoven, det måste man göra där de finns. Men ser du att det finns en risk, eller har det historiskt varit så att studieförbunden eller folkbildningen generellt liksom kliver in i marginaliserade stadsdelar och gör det här finns, som du säger, berättar hur det är? Det finns nog både och. Det finns nog exempel på båda sakerna. Men om jag är också förbundssekreterare för ABF, och det vi har nu sagt, vi jobbar med verksamhetsutveckling under hela landet, inte bara de här orterna utan hela landet, under rubriken Gör din röst hörd. Mm. Vi kan återkomma till det, men jag tänker att det är just det viktiga. Vem sätter agendan? Vad är viktiga frågor här? Inte vad är någon annans viktiga frågor som man luftlandsätter? Mm. Inger? Mm. Det fanns ju mycket i det Nazem sa som man kan diskutera vidare, men jag tänker, ni har pratat om folkbildningen och folkbildningens roll som jag hoppas också kunna komma tillbaka till själv, men jag tänker jag vill ändå säga någonting om politiken och den statliga politiken, för att jag tycker att det är viktigt att vi liksom har vi behöver inte ha en samsyn, men att vi har en sån diskussion som handlar om vad den statliga politiken står för. Och jag delar Nazems bild av liksom hur det har sett ut historiskt. Jag jobbade själv i Malmö i slutet av 90-talet i en sån här satsning där det handlade väldigt mycket om att området själv skulle lösa sina problem, och det var området som hade problem, det var inte staden.
Men där menar jag, och där kanske vi inte har samma bild, men min upplevelse av den politik som förs nu är ju just att man har en relationell uppfattning. Man pratar om segregationen som gemensam. Och då är det inte bara staten som gör det. Jag var i Trollhättan på ett besök i förra veckan, och för att höra hur jobbar de med arbetet mot segregation. Och då pratade de ju om hur viktigt det är att jobba med innanförskapet och säkerställa att alla är en del av innanförskapet. Så att jag tror att vi är inne i en perspektivförskjutning där vi, och det måste vi jobba hårt för att behålla, där vi inte pratar om att det finns vissa som är segregerade och andra som inte är segregerade, utan att vi pratar om det här som en gemensam samhällsutmaning. Och just de här hocklösningarna, de tillfälliga satsningarna, det är ju det vi alla vill ifrån. Sen tror jag att man måste ha stor respekt för och förståelse för att detta är komplext och svårt, för annars hade man redan löst det. Mm. Och att vi måste våga liksom tänka i nya banor och på nya sätt för att lösa de här frågorna framåt. Och då blir det ju jätteviktigt, vad kan olika aktörer i samhället bidra med? Vad är folkbildningens roll? Och den tror jag kan vara jätteviktig. Jag ska återkomma till dig. Gunilla, först en reflektion kring det du har hört hittills. Jag tycker det var en jättespännande inledning, och jag är lite som Inger inne på. Jag tror att vi just nu är inne i en politisk diskussion och ser att vi måste jobba med politiken brett och mot olika områden. För det är klart att det handlar ju också om att hur fungerar våra skolor? Hur ser vi till att alla får de resurserna som behövs? Hur ser vi till att vi har ett bostadsbyggande som är ett blandat bostadsbyggande, så att det inte blir vissa områden som vissa människor bor i? Utan det handlar ju också om att man faktiskt får möjligheten att kanske göra boendekarriär i den stadsdelen där man redan bor. Så att det är många olika delar i det. Ja, men jag tänker också det som lyfts upp om civilsamhället och civilsamhällets roll. Och där tror jag vi från politikens sida måste vara väldigt observanta på att vi verkligen har en politik där vi har ett civilsamhälle. Vi ser civilsamhällets enorma kraft och möjlighet. Och att de inte får bli beroende av... de ska ha resurser och de ska vara röstbärande. Och att det inte är de som får uppdraget att göra en massa saker. Vi ser dem där resursen, de ska vara en viktig aktör. Men det får aldrig vara så att de slutar att vara röstbärare. För då tror jag att vi är helt fel ute. Inger, hur resonerar du om den här risken som ändå kommer av samverkan, att det civila samhället blir beroende? Det är det som du också adresserar, antar jag, Gunilla. Blir beroende av det offentliga och därmed också tystas i viss mån, så att den oppositionella rollen försvinner eftersom medel kommer in. Ja, men det är ju en reell problematik, så att det är jag den första att hålla med om. Sen tror jag att om man säger att det beror på samverkan, då har man en annan bild av vad samverkan är än vad jag har. För mig är samverkan jämbördiga parter som möts. Och sen om vi kommer från civilsamhälle, stat, näringsliv, men vi är jämbördiga i en samverkanssituation. Är man det, annars är det någonting annat, då är det en utförarroll. Ja. Men det är ju viktigt att bevaka, för det är klart att och det finns ju fler exempel runt om i Sverige på att där man som civilsamhällesaktör upplever att det blir repressalier från det offentliga när man inte faller in i leden. Ja, Gonzalo, har du några reflektioner kring det eller erfarenheter av att det civila samhället på ett sätt tystas eftersom man blir beroende av det offentliga? Ja, det har jag faktiskt verkligen. Och jag har ju, jag har jobbat nu 15 år i folkbildningen, och det jag saknar mycket, det är representation, tycker jag, i maktens korridorer, skulle jag vilja säga. Representation i form av mångfald också, därför att de som sitter och beslutar saker i studieförbunden, det finns ju styrelser och så, det är väldigt vit liksom värld. Det saknar jag, och även att det är riktade satsningar som är långsiktiga. Men jag vill dock varna för bidragsförändringar som sker, som slår hårt mot en sån här typ av verksamhet. Därför att det är väldigt svårt att få deltagaravgifter från de här människorna som där vi vänder oss. De har inte den ekonomiska möjligheten. Så på vilket sätt tror du att
bättre representation skulle förändra situationen? Vad skulle förbättras? Nej, men jag tycker att det, det är lite gammalmodigt upplägg. Så studieförbunden har drivits på samma sätt sedan way back. Och jag tycker att Sverige ser inte ut idag som det gjorde för 40-50 år sedan. Det är helt annorlunda, och det tycker jag folkbildningen inte riktigt har hängt med. Mm. Då vi släpper in en av makthavarna i folkbildningen, skulle jag kalla dig. Eller hur? För studieförbunden ändå, Monica. Vad har du för kommentar till det här? Jag tänker så här, att det är också en bild inte bara av studieförbunden, utan det är också en bild av studieförbundens medlemsorganisationer. Så jag tänker, ska vi förändra representativiteten eller representationen i styrelser, så handlar det också om att jobba med våra medlemsorganisationer om jämlikhetsfrågor, om inkludering, och att vi verkligen vidgar det perspektivet. Hur blir vi det vi säger att vi är? Det vill säga en rörelse som omfattar många och en rörelse som bär idéer. Men jag skulle vilja koppla tillbaka till den här frågan om resursfördelning och rädslan för att skapa konflikt. Mm. Där tror jag att det viktiga är att vi får behålla det fria och frivilliga anslaget. Alltså att det är, man får inte börja vara in och rucka och styra folkbildningen för vad vi ska ha. Vad ska pengarna användas till? Till vilka målgrupper? På vilket sätt? För det skapar verkligen den här risken för att då börjar vi justera verksamheten efter det. Kan vi jobba med våra medlemsorganisationer? Kan vi jobba med... Vi har 320 medlemsorganisationer tillsammans, alla studieförbund. Vi träffar av i stort sett hela det civila samhället. Så fri och frivillig folkbildning även i framtiden, det är oerhört viktigt. Mm. Gunilla, vad tänker du om det? Du representerar ändå politiken här, men folkbildning får ju väldigt mycket resurser för att driva viktig verksamhet. Vad tänker du om politikens roll i, hur fria ska medlen vara? Nej, men jag tror att det är jätteviktigt att vi står upp för att staten sätter mål med varför vi lägger så mycket pengar till folkbildningen. Men vi ska inte styra exakt innehåll. Och här är vi ibland lite för petiga som politiker och talar om att här ser vi en utmaning eller här ser vi ett problem. Och så kopplar vi ihop det med att här skulle folkbildningen kunna göra någonting. Och så säger vi, nu lägger vi x antal miljoner till att jobba specifikt med det här. Och det är... Det är med all välmening vi gör det som politiker. För vi ser att här har vi några som är jätteduktiga och här har vi någonting man skulle kunna jobba med. Men jag tror att i vissa delar kan man säkert göra sådana satsningar. Men jag tror vi ska akta oss för att göra för många av dem. Här handlar det om en tillit. Och hellre tycker jag att man har ett tillitsskapande och att man har en dialog från politikens håll med folkbildningen. Och faktiskt se, vad är det ni kan göra utifrån de här sakerna som vi ser att ni skulle kunna gå in och stötta upp och göra ett fantastiskt arbete. Det tror jag är en bättre väg att gå än att peka exakt vad det är man ska göra. Men, och det är någonting som jag tror att vi måste jobba med hela tiden från politikens sida. För vi, i all välmening så gör vi det. Men jag tror att det är livsfarligt om vi börjar att göra det för mycket. Mm. Inger, vad har du för reflektioner kring det? Klåfingrighet från politiken? Jag håller med. Jag tycker att det är jätteviktigt. Och det gäller ju folkbildningen och civilsamhället i Sverige. Jag vet att organisationsbidragen som finns... och som man får för att man finns, är jätteviktiga. Sen tror jag att det kan finnas ett värde och att man ska inte vara så klåfingrig. Det tycker jag också är en jätteviktig utgångspunkt. Men sen så tänker jag att det finns ett värde av att ibland det offentliga och civilsamhället tillsammans jobbar med riktade insatser. Med det säger jag inte att det behöver vara riktade medel. Men jag kan ju bara ta exemplet arbetsmarknadspolitik som jag har jobbat mycket med, där man kan se att väldigt mycket av de metoder som man utvecklade i civilsamhället, folkbildningen och många andra under 90- och början av 2000-talet. Det sättet att möta människor, det sättet att jobba har ju då blivit en del av det offentliga, vilket gör det offentliga bättre. Så vi måste ju också fundera över hur vi kan använda våra respektive styrkor för att göra bättre verksamhet inom ramen för den gemensamma välfärden. Men inte särskilt mycket riktade medel, tvärtom, generella medel är ju oftast bättre. Mm. Hur jobbar ni på delegationen mot segregation? Kan du berätta kort, för ni är ju en ganska ny del i offentlig förvaltning. Ja. Vi är ju en myndighet som startade den 1 januari, så vi är ju en av de absolut nyaste.
Vi har två uppdrag huvudsakligen. Det ena handlar om att ta fram kunskap om segregation och dess mekanismer. Ta fram exempel på bra verksamhet för att motverka och minska segregation för att vi faktiskt tillsammans ska kunna göra bättre arbete för att bryta den utveckling vi ser. Så att kunskapsuppdraget är i fokus. Sen har vi ett tydligt uppdrag också som handlar om samverkan. Och då menar jag, precis som jag sa tidigare, att samverkan handlar om möte mellan jämbördiga parter. I syfte att, precis det jag sa, hitta nya sätt att jobba. Inte att någon ska utföra någonting på uppdrag av någon annan, utan tillsammans är. Om du och jag tänker tillsammans så är vi kloka än vad vi är var för sig. Och om vi då får rätt människor i rummet, och då är det ju civilsamhället, det är det offentliga, det är näringslivet, det är forskningen. För att få med alla de aktörer. Och sen så har vi ju till vår hjälp viss del statsbidrag. Men det vi fokuserar mycket på nu är ju att just fokus på kunskap. Om man ska samverka med oss i ramen för det här, så vill vi att man ska göra ordentliga analyser för att se vad är segregationsutmaningarna i vår kommun eller i den del av kommunen där vi verkar som kommun eller civilsamhälle, och tänka hela staden. Vi fick ju en liksom definition av segregation av dig, Nazem, om vad som är segregation och vem som liksom får formulera problemet. Har ni tagit fram ett eget svar inom delegationen på vad som är? Nej, men jag skulle säga att vi har samma definition, att det handlar om åtskillnad av människor, det handlar om det relationella, det handlar om hela staden. Mm. Och det är ju också politikens definition av segregation. Vi har slutat att prata om, och jag hoppas att vi kan hålla fast vid det, om att segregationen är kopplad till vissa geografiska områden. Mm. Segregationen är hela staden, hela regionen, hela landet. Sverige är segregerat. Mm. Men är ni en myndighet som inte är alltså en tillfällig satsning? Nej, vi är en myndighet. Precis. Hur tänker du om alla de här projekten som liksom har kommit och gått där du någon som beskrev det som så här, medlen rimmar inte med målen och så kommer det ytterligare en satsning och så. Vad ser du framför dig nu istället? Nej, men vad jag tänker, några av de saker som, det var en väldigt bra summering, mål och medel rimmar inte. Men jag tänker mycket av lärdomarna vi har från de här utvärderingarna säger ju att vi gjorde ett par saker fel. Vi gjorde kortsiktiga projektsatsningar. Det är fel. Vi måste tänka långsiktigt. Även om våra budgetlagar ofta gör att det är kortsiktigt finansierat, så måste vi tänka långsiktigt. Så att det måste vi göra. Vi måste samverka som jämbördiga parter. Och vi måste agera utifrån kunskap om vad som faktiskt behövs. För en av mina främsta kritiker mot arbetet mot segregation, som jag kan lägga till det som Nassim sa, som jag i mångt och mycket håller med, är ju att vi har gjort jättemycket insatser. För en del av dem har varit väldigt bra för de individer som har varit en del av satsningarna, men vi har inte förändrat några strukturer. Och min kritik är också att när vi gör insatser så vet vi ganska sällan vad insatsen det är som har effekt. Så mycket av vårt arbete kommer ju att handla om att säkerställa att vi följer upp, utvärderar och lär. Mm. Och vilken roll, Monica, kan folkbildningen ha i det här, att liksom luckra upp och förändra strukturer som bidrar till att ojämlikheten minskar? Jag tror att den kan vara precis hur stor som helst, men det är en tillitsfråga. Och det är en tillitsfråga som handlar om både metod och också tillvägagångssättet och en långsiktighet i vårt. Man måste verkligen bygga det här. Jag kan ta exemplet. Vi hade ett seminarium i förmiddag som ett av de senaste statsbidragen, uppsökande verksamhet för utrikesfödda kvinnor. När vi hade fått de pengarna vid årsskiftet så tog det 6 veckor innan man från departementet ville höra hur går det. Och så hade vi då en person som deltog i seminariet i morse som har jobbat under lång tid i en liten kommun i Sverige. Hon sa, ja, genomsnittsvistelsetiden för de kvinnor som deltar i vår verksamhet, det är 6 år. Man har varit i Sverige i genomsnitt i 6 år. Så kommer det nya pengar och så tar det 6 veckor innan man börjar vilja se resultat. Det är så otroligt viktigt. Jag menar inte för att håna någon, inte på något sätt. Men det är så otroligt viktigt när vi gör det här att vi inte fortsätter att tänka, ja, men ni ska kunna visa på resultat om en kort tid. Utan självklart ska man följa upp och självklart ska man vara. Men långsiktigheten är så avgörande. Mm. För det handlar ju också om att bygga tilltro till oss som aktörer. Det handlar om att bygga mod och självförtroende hos de individer som ska möta oss. Att vad är den, liksom, dina bästa stämningars längtan? Vad är det? Mm.
Gonzalo, vad tänker du om det här med långsiktigheten och liksom tålamodet hos organisationen, din organisation, men också den organisation som ni får stöd ifrån, alltså Folkbildningsrådet? Nej, men jag är ju en verksamhetsutvecklare och jag är inte inne i politiken på det sättet, men jag känner samtidigt så. Alltså det är viktigt att närma sig de här samtalen. Jag blir till exempel jätteglad att jag blir inbjuden och får delta i ett sådant här samtal, för jag kommer ju direkt från verksamheten. Min verklighet är annorlunda. Så att jag tycker det viktiga är liksom att öka det sociala kapitalet och börja tidigt hos unga till exempel, för att på det sättet så når vi ett bättre samhälle, tror jag. Liksom. Mm. Och tillit är ju väldigt viktigt så när man jobbar med såna här frågor. Så att jag kan inte säga så mycket om politik i det sättet, men jag ser ju att det finns en vilja i att föra såna här samtal, och att man blir inbjuden i en sån här samtal eller får delta i den här studien som Folkbildningsrådet gör, är redan en stor förändring, tycker jag. Liksom. Mm. Mm. Om vi ska prata om politikens långsiktigheter. Inger nämnde ju här det kortsiktiga, hur budgeten fungerar och val ska vinnas och så vidare. Men vad finns det för liksom tålamod och långsiktighet? Men det tar 6 år för en deltagare. Mm. Finns pengarna kvar? Finns tålamodet från politiken? Eller är det liksom 6 veckor som gäller? Nej, jag tror att man måste ha med långsiktigheten. Och det är klart att vi har en process där man tar en ny budget varje år. Det är ju så det fungerar, men det innebär ju inte att man inte kan lägga resurserna år efter år efter år. Och tittar vi på folkbildningen, så om man tittar på från statens sida, så har vi ju ändå prioriterat ganska väl folkbildningen de här 4 åren som vi har suttit i regeringsmakten. Vet vi att det ser lite annorlunda ut både från kommuner och från regioner och landstingssida. Väldigt olika hur man prioriterar. Men jag tror att vi måste dels se att vi har den här långsiktigheten och att vi också har dialogen oavsett vilken nivå det är. För jag tänker också det som Gonzalez sa, att jag visste inte ens att folkbildningen fanns. Och det där är ju tyvärr också en verklighet som många studieförbund upplever gentemot politiker lokalt. Att politikerna visste inte ens att folkbildningen fanns. Och då tänker jag att då måste man ju verkligen se till att skapa den dialogen och tala om att här finns vi. Och vi är en jättestor resurs. Om nu staden bestämmer sig för hur skapar vi ett mer jämlikt... Ja, jag kommer från Göteborg och vi använder precis det. Det är lätt att säga så här, hur skapar vi ett jämlikt Göteborg? Och då måste man ju från politikens sida se vad är det som finns då för resurser runt om i just den kommunen. Men pratar man ifrån statligt håll, så tror jag att det är precis lika viktigt att vi som politiker på nationell nivå ser hela civilsamhället, och där folkbildningen är en viktig aktör när vi lägger förslag och inriktning på politiken och ser vad är det vi ser för resurser som behövs där. Mm. Och folkbildningen tror jag skulle kunna göra mycket, mycket mer. Mm. Monica, du har viftat. Jag vill bara uppmana publiken. Ni får jättegärna ställa frågor. Räck upp handen. Och du, Gunilla, behöver gå redan om 5 minuter. Mm. Så har ni en fråga till Gunilla får ni skynda er ytterligare. Men först Monica. Jag har 2 viftex av rapporter som är skrivna utvärderingar av verksamheten. Den ena är baserat på folkbildning i Köping. Folkbildning av och för migranter heter den. Den andra handlar om asylverksamheten, svenskar från dag ett. Och varför jag viftar med de här nu, inte bara för att jag tycker de är fantastiskt bra, utan vill också lyfta forskningens roll. För vi kan prata oss hesa om hur bra folkbildningen är, men vi behöver också de här komplementen som verkligen visar och som blir någon sorts inte bara uppfattningar, utan som också bevisar eller leder till en sorts objektiv studie av vad är det vi åstadkommer. Det kommer att vara viktigt. Mm. Mm. Varsågod. Tack. I'm going to have to do this in English, but I basically understood everything. Okay. So thank you very much for the presentation. My experience in this area is that a lot of the research and some of the education is very paternalistic towards people with immigrant background.
or it involves kind of victimization studies. The first speaker talked about how to give people power. So can we talk about the content of the folk building? So for example, we have very concrete models that could be talked about. Like Malcolm X talked about import substitution. He also talked about creating a technical bank. We have to talk about how people who are marginalized can get access to technology, since that's a form of empowerment. There's in the US, Cooperation Jackson and the Cleveland model, which are about giving marginally excluded people access to cooperatives and marshaling their own consumptive power. And there's a lot of skills that people have that could be networked into skills banks. We don't have these discussions in Sweden. It's a very, very primitive level. So why don't we have the folk building deal with these kinds of questions? There are very established models of how marginalized people could get power, but they're buried and they're never brought into the arena. And people who make these proposals are never funded by the foundations, which is also part of the power structure. The non-profit industrial complex. Frågan här är varför vi inte pratar mer om hur människor som känner sig marginaliserade kan få mer makt, kan få vara med och bli mer delaktiga i samhället, att det är ganska paternalistiskt och människor som är marginaliserade framställs som offer, om jag förstod dig rätt. Alltså varför pratar vi i Sverige så pass lite om hur människor kan få mer makt och vara delaktiga? Inger och sen Monica. Ja, varför är ju en intressant fråga som jag tror vi skulle kunna ägna mycket, mycket tid. Så jag tänkte försöka gå direkt på vad jag tänker att vi behöver göra. För en av de största utmaningarna som jag upplever och som jag verkligen ser som ett perspektivskifte och som jag hoppas blir ett långsiktigt perspektivskifte i arbetet mot segregation är ju att min bild är ju att man tidigare jobbade för människor. Nu måste vi jobba tillsammans allihopa. Och där tror jag när vi också pratar om, som jag sa, kunskap om segregation. Det finns ju människor som lever i socioekonomisk utsatthet och som lever i den här typen av utsatthet eller förtryck som du kallar det. Jag menar, vi behöver inkludera även de rösterna i berättelsen om hur det ser ut, vad det har för effekter. För om vi sitter, oavsett om vi sitter på universitet och högskolor, på myndigheter och kommuner eller i folkbildningen, så kommer vi aldrig lösa de här problemen om vi inte jobbar tillsammans med människorna det handlar om. Och då är det ju människorna i hela staden igen. Det är människorna i de socioekonomiskt mer utsatta områdena, men också de i resten av stan. För det här handlar ju om att få staden att förändras. Men jag tror att vi har, jag håller verkligen med om att vi har en vad ska jag säga, vad heter det på svenska? Nej, men där vi ser en offerdiskussion som jag tycker är mycket olycklig. Mm. Monica, vad säger du? Och jag skulle säga att det är precis det som vi försöker göra. Hitta de här verktygen, hitta de här nycklarna. Vad är det som digitaliseringen till exempel, en oerhört viktig del i arbetet med i det här uppsökande arbetet för utlandsfödda kvinnor. Hur får man en e-legitimation? Hur skapas man en e-postadress? Hur kan man ta del av allt det här som förutsätts för att kunna ordna sina bankärenden? Så precis de sakerna som vi jobbar med. Så jag skulle säga, ja, spot on, men vi kanske är lite för dåliga på att... Men Monica, vad tänker du? Det här som du, Gonzalo, lyfte alldeles i början. Alltså det krävs bättre representation för att folk ska känna sig tilltalade eller sedda eller ens förstå att folkbildningen existerar. Vilken roll tänker du att det har? Jag kan ta ett exempel från Järva där vi utbildar demokratiambassadörer. Som liksom ABF Järva, eller ABF Stockholm går ut på Järvaområdet och säger vilka vill bli demokratiambassadörer. Får en utbildning som sen i sin tur leder studiecirklar kring demokrati i just Järva. Mm. Det är ju ett sätt att bemyndiga, empowerment. Några får, några ger vidare och vi kan som sagt, vi står för verktygen men vi står inte för utförande och inte för problemformulering. Mm. Gonzalo, har du några reflektioner kring inlägget här eller diskussionen? Alltså vi befinner oss på en rätt primitiv, vad ordet du använde, primitiv nivå i de här diskussionerna i Sverige. Nej, men det är som jag sa innan. Jag känner att folkbildningen inte riktigt har hängt med i det nya Sverige. Mm. Det är min enkla sanning och den kanske inte är sann, men det är så som jag upplever det. För att, som jag sa innan och jag inledde, att jag kom i kontakt med folkbildning när jag var 30 år.
Men ändå, jag kom till Sverige när jag var 2 år. Jag har bott i Sverige hela mitt liv. Jag visste inte att folkbildning fanns. Mm. Så då är det någonting som ändå, jag ser mig som svensk ändå. Liksom. Vad tror du krävs? Alltså, folkbildningen är kvar någon annanstans flera decennier bakom oss. Vad krävs det? Som jag sa, som jag tror på, att det krävs att man släpper in andra människor in i maktens apparat. Mm. Där man kan prata, alltså man måste prata samma språk, och det upplever jag inte man alltid gör, utan det blir lite så där okej, det låter bra, men man är nog rädd för det där förändringen. Jag vet inte liksom, det ligger rotat i väggarna så. Jag har ingen aning. Mm. Gunilla, har du några reflektioner innan du måste springa? Nej, men jag tror att man, alltså, det är väl alltid så att man alltid måste vara lite självkritisk i allting man gör. För det är ju enda sättet att också kunna utvecklas. Och då är det väl att lyssna in det här med att säga att nej, men vi behöver, nu pratar jag med folkbildningshatten på mig här, men folkbildningen behöver också bli duktigare på att lyssna av andra delar av samhället. För visst är det så att det finns, och också beroende på vilket studieförbund tror jag, för vi har ju väldigt, man har ju väldigt olika traditioner i studieförbunden, och man har olika medlemsorganisationer. Man får inte glömma det, att väldigt många av medlemsorganisationerna i studieförbunden är ju också gamla organisationer som kanske också sitter i ett läge där man inte alltid får in de som kommer in nya. Så att någonstans så tror jag att man måste ju också våga att släppa in människor, för det finns också det med makt, alltså så är det ju med makt. Ska man lämna lite av sin egen makt för att ge till någon annan, och det kan ju vara lite läskigt, men där tror jag att man måste hela tiden putta på, både från folkbildningen själva, att man är beredd att göra det, men också ifrån politikens sida. Alltså just det här som vi var lite inne på i början, det här med att vara röstbärare. Alltså börjar vi att tappa det, att organisationen inte vågar bli röstbärare. För det är precis det vi pratar om hela tiden. Hur ser vi till att vi får fler att känna delaktighet? Hur jobbar vi med demokrati? Och det är klart, då kan vi inte bara göra det fram till att människor börjar ställa krav, när det börjar bli jobbigt, utan det är där vi måste orka fortsätta att ta den diskussionen och se hur kommer vi vidare. Men det är inte alltid så himla enkelt. Men det är en utmaning som vi alla måste jobba med, tror jag. Oavsett om vi jobbar i ett studieförbund eller om vi jobbar som är politiskt aktiva eller i andra organisationer. Tack så mycket, Gunilla. Glöm inte att ta av dig mikrofonen när du springer. Först Inger och sen Monica. Ja, men jag tycker att vi är någonting väldigt viktigt på spön här. Jag tänker också att det som du sa, har upprepat ett par gånger, att vi inte har hängt med i den utveckling vi som land faktiskt har varit som har varit i vårt land. Och jag har ju hela mitt liv varit aktiv i civilsamhället också, så nu pratar jag utifrån en civilsamhälleshatt. Där jag kan uppleva att vi, och framförallt de stora äldre organisationerna, är så fasta i våra egna strukturer så att vi inte ser, är vi fortfarande relevanta idag för de människor som vi säger oss företräda? Och det tänker jag alla civilsamhällesorganisationer, folkbildningen och andra behöver fundera. Är vi relevanta för de människor vi säger oss företräda? Och om svaret på den frågan inte är ett otvetydigt ja, då måste man ju vitalisera sina egna processer. Ställer ni den frågan inom folkbildningen, Monica, skulle du säga? Absolut. Vi har precis, inom ABF, precis tagit riktlinjer för den kommande 4-årsperioden där det här är en otroligt viktig del. Hur på vilket sätt ska vi jobba för att verkligen belysa den egna organisationen, men också stötta våra medlemsorganisationer? För vi får inte tappa bort den kopplingen heller. Som du säger, det finns många gamla, stora föreningar. Och jag vill koppla tillbaka till det du sa i inledningen. Hur rustar vi oss för konflikt? För att konflikt inte ska vara någonting som med automatik innebär sammanbrott, utan verkligen konflikt som leder framåt. Hur kan vi rusta för det? Det tror jag också är en folkbildande uppgift som gäller hela samhället, alla våra. För det är när vi pratar väldigt mycket om vad vi ska göra för de andra. Men vad behöver vi göra för oss själva? Jag tycker den definitionen som ni har av segregationen är verkligen så här. Ja, men det är hela vårt gemensamma samlade ansvar. Så. Vi har några få minuter kvar. Vi hinner med en sista publikfråga. Varsågod.
Hej, hörs jag? Ja. Ja, hej, jag heter Amin Barkhadle. Jag jobbar på Rädda Barnet som verksamhetsutvecklare idag, men också är ideellt engagerad i arbetet ute i Järva, men mest i Rinkeby Folkets hus. Jag har en kommentar, en fråga, men vi kan... Ja, vi har 3 minuter kvar, ja. Så bara håller dem korta. Första kommentaren, jag tänker så här, är folkbildningen död? Det är den frågan jag försöker fundera kring ditt huvud, eller mitt huvud, på grund av det som samtalas här. För det som sägs är ju att den är inte inkluderande, den jobbar inte med makt, överföring. Någonstans där är en gammal, pratar vi om bokstavligt gammal, alltså person är en gammal i form av ålder. Då kommer den ju dö om det inte händer en vitalisering, som ni också lyfter fram. Så vad är valet här? Ska man någonstans försöka fortsätta existera som folkbildning, vilket vi tycker är jätteviktigt att det finns kvar. Då är inte val att försöka vitalisera det, att det måste ske, eller så dör den. Mm. Så någonstans, det är en kommentar lite mer om andra kan fylla på där. Jag hoppas Monica tar med sig den. Ja. Hade du en fråga också? Den är lång. Frågan är lång. Okej, okay. Är det en kort fråga på samma rad där, eller? Nej? Ja, men okej, Monica, då får du kommentera det här. Det finns inget val. Vitalisera eller dö. Det är hårt. Självklart. Ja. Och då till det diagram som du visade. 16-19-åringar. Där når vi fler än i marginaliserade områden än vi gör i Sverige generellt. Jätteviktigt, jättepositivt. Men det är klart att vi måste vitaliseras, det måste alla. Annars ökar medelåldern 1 år för varje år som går. Och det är som du säger, till slut så är det ju döden som skiljer oss åt. Så självklart. Men vilken vilja finns det att liksom släppa på makten, upplever du, från de här liksom, seniora organisationerna? Åh, vad svårt. Ja, det är ju som Gunilla sa, det är klart att man vill påverka. Men jag tror att det här också, återigen, det här är långsiktigt och vi måste nöta. Vi måste nöta den här frågan. Det är så viktigt för fortsatt överlevnad. Men inte bara det, utan för att vi också ska bli det samhälle som vi säger att vi vill skapa. Vår sägning är att vi gör en annan värld möjlig, då måste vi också visa det i handling. Mm. Jag tror att det får bli de avslutande orden, eller vill ni komplettera med något, Inger Gonzalo? Nej, det blir bra. Visa det i handling. Tusen tack till panelen och tack till publiken.